Då kör vi då. Välkomna till Svenska kyrkans Sen se människan. Och till ett samtal under rubriken Eliten och alla vi andra. Ett samtal mellan Mikael Holmqvist, professor i företagsekonomi vid Stockholms universitet. Och Svenska kyrkans ärkebiskop Antje Jackelén. Varsågoda. Tack så mycket. Ja, välkommen hit Mikael Holmqvist. Tack. Handelshögskolan. Hur kom du på att skriva en bok om den? Jag råkar ha ägnat de senaste åren ett intresse för samhällets eliter. Det är någonting som inom forskarvärlden inte har fått så mycket uppmärksamhet. Svensk samhällsvetenskap har framförallt handlat om det man lite slarvigt kan säga misärforskning. Arbetslöshet, utanförskap, kriminalitet och liknande. Och det är viktiga frågor att ta sig an naturligtvis. Men de grupper som kanske påverkar oss mest alla och som sätter normer, utvecklar ideal och värderingar som vi alla strävar mot, de har flugit under radarn i hög grad inom samhällsvetenskapen. Tycker du att det är ett svenskt fenomen? Det är ett internationellt fenomen, men vi ligger efter betydligt om man jämför med den internationella forskningen. Det finns ett gryende intresse, inte bara gryende intresse i internationell samhällsforskning, men vi är långt efter i Sverige och i Norden. Och det kanske eventuellt har att göra med att vi i Sverige inte har velat se att vi har eliter, vissa grupper i samhället som har tillgång till resurser som vi andra inte har. Och det är viktigt tror jag att inte bara journalister eller tv-såpor som Solsidan uppmärksammar det här, utan att vi forskare gör systematiska studier av det. Mm. Och för några år sedan så gjorde jag ju en längre studie av ett samhälle utanför Stockholm som heter Djursholm, som många känner till och som är en symbol tror jag för mycket av ekonomisk makt i Sverige. Och när jag var i Djursholm och träffade boende där och inte minst ungdomar, så var det många som frågade, har du gått på Handels? Och det har jag inte gjort. Men den här frågan tyckte jag var väldigt intressant att jag fick väldigt ofta. Det var, så då blev du speciellt nyfiken på Handels som Handelshögskolan, maktelitens ja. Plantskola. Ja, det kan man säga. Mm. Är det inte lite dubbelt det här? Å ena sidan så kan jag känna att du tänker att ah, men det här är eftersatt forskning. Vi måste också bry oss om eliten. Och man har ibland sagt att i skolan, det är klart det är väldigt, väldigt viktigt att de som har det svårt får extra stöd. Men är det så att de som är extra begåvade, de lämnas lite mer därhen? Mm. Så att vi egentligen behöver ha ett sunt angreppssätt när det gäller elit. Men sen skriver du en bok då, Handels maktelitens skola. Mm. Och man kan ju, det är ju en gedigen bok att ta sig igenom. Men man kan få komma därifrån med intrycket, ja men han är ju väldigt kritisk mot Handels. Mm. Så är inte det kontraproduktivt att vi inte få hjälp av ett sunt förhållningssätt till att det faktiskt finns skillnader och att vi måste också se till att de som har fått mycket begåvningar också får möjlighet att utveckla de här begåvningarna. Ja, men det är inte nödvändigtvis som så att begåvningarna utgör eliten, och det är lite grann poängen kanske med studien också och även i Djursholm, att man kan fråga sig på vilka grunder människor blir eliter eller blir betraktade som personer som vi bör ta intryck av och lyssna på, som får tillgång till debattsidor och liknande. Och det är där jag tror det är viktigt att man inte bara skrapar på ytan på de här miljöerna, utan försöker tränga in i dem och se vilka värderingar präglar dem, vad är det för ideal de lever efter, och inte minst, vad är det egentligen för någonting i rent kunskapsmässig bemärkelse de utvecklas till. Ja, jag tror att det är en av mina drivkrafter till att intressera mig för de här eliterna. Ja, du har ju en ganska spetsig formulering här, ett citat, att säga så, elit i den bemärkelsen är ofta en differentiering från andra och en social och moralisk status som förvisso inte alltid står i paritet med deras intellektuella förmågor eller arbetsinsatser, även om de själva ofta just menar det.
Det är kanske lite ett nötskal, din kritik, att handels kultiverar på något vis ändå ett sorts klassamhälle och egentligen inte är meritokratiskt, det vill säga bygger på meriter, utan bygger på markörer som Djursholm, som vissa gymnasier, som att mamma eller helst pappa har gått där före och att man platsar in i kulturen. Ja, definitivt kan man se det så. Naturligtvis finns det många studenter på Handelshögskolan som är mycket duktiga och mycket begåvade. Men miljön är inte en miljö som fostrar till intellektuell utveckling framför allt, eller kritiskt tänkande framför allt, utan det är andra förmågor man förvärvar i en sån institution som Handelshögskolan. Till exempel en väl utvecklad social förmåga, en väl utvecklad estetisk förmåga som har att göra med din kropp helt enkelt, hur den ter sig, hur den rör sig i det sociala rummet. Och det där är väldigt viktiga grunder för att uppfattas som förtroendegivande, legitim i många rum. Och med tanke på att många från Handelshögskolan besätter maktpositioner, inte bara inom det ekonomiska livet i Sverige utan också inom det politiska livet, inom den statsförvaltningen och så är det naturligtvis väldigt viktigt att fundera kring vad är det de här personerna egentligen kan. För mig som forskare är det en självklar fråga att ställa. Vad det är helt enkelt studenter får med sig i en kunskapsmässig bemärkelse om man studerar vid en sån här institution som Handelshögskolan. Mm. Och du frågade mig här inledningsvis varför jag var intresserad av Handelshögskolan. Ja, det var inte bara den här frågan jag fick i Djursholm, utan det är också den enkla anledningen att man är oproportionerligt, man är ovanligt, osedvanligt ska jag säga, duktig på att placera sina studenter på maktpositioner. De hamnar på maktpositioner. Och vill vi då förstå hur det här landet styrs i någon form av värdemässig bemärkelse, kunskapsmässig bemärkelse, ja, då är Handelshögskolan en bra institution, tror jag, eller en viktig institution att titta närmare på. Och sen har ju ingen annan gjort det heller. Och det är också en viktig anledning. Det som för mig var nytt, som jag faktiskt inte visste, det är att varför Handelshögskolan grundades, det var för att lyfta prestigen för köpmännen, om man säger det så. För de hade inte den ställningen i samhället, och för att lyfta den ställningen så grundades då Handels. Och så har den på ett, om man säger så, framgångsrikt sätt odlat den här exquisiteten och exklusiviteten, och gör det också genom att den är ju liten, och som du säger, oproportionerligt mycket inflytande ändå genom maktpositioner. Hur ser du på det här att den inte växer? Ja, det var en fråga jag ställde till både anställda och studenter, att vore det inte bra om fler kunde få ta del av den här framgångssagan? Och då sa man ju unisont nej. Det är viktigt att vi behåller vår litenhet, det gör oss starka. Jag tror att man är väl medveten om att det som framförallt skapar någon form av anställningsbarhet för elitpositioner, om man säger så, har inte nödvändigtvis att göra med din individuell förmåga, din individuella förmågor, kunskaper, analytiska begåvningar och så vidare, utan det är din tillhörighet till en institution som är väldigt exklusiv. Att bära med sig varumärket Handelshögskolan är en dörröppnare för många, och är även viktigt naturligtvis för de forskare som arbetar där. Man tenderar att lyssna extra mycket på dem när de uttalar sig i media och så vidare. Hade Handelshögskolan varit ett allmänt massuniversitet, så hade det troligtvis förlorats. Och det är samma idé med elitskolor runt om i hela världen. Det är inte unikt för Handelshögskolan. Den sociala begränsningen och att upprätthålla de sociala gränserna genom olika medel är enormt viktigt för eliter för att behålla sitt inflytande. Ja, du skildrar väldigt ingående också hur rekrytering börjar egentligen så fort studenterna har gått in genom de här maffiga dörrarna. Så att det egentligen är också en rekryteringsmarknad för vissa huvudaktörer på kapitalmarknaden framför allt. Ja, man kan ju se Handelshögskolan som en elitarbetsförmedling, om man så vill.
inte minst då för vissa ekonomiska sfärer, inom framförallt finans, konsult, den hyperkapitalistiska delen av näringslivet rekryterar ju mycket från Handelshögskolan. Men även statsförvaltningen gör det. Man har ju en livaktig socialdemokratisk ekonomklubb där som har producerat, som fungerar som en plantskola för inflytelserika positioner inom näringsdepartementet, Riksbank, Riksgäldskontor, Finansinspektion och liknande. Det vill säga de aktörer som reglerar finansmarknaden i hög grad. Mm. Och marknader, ska vi inte glömma bort, de är ju väldigt viktiga för oss alla att förstå sig på något plan. För vi är alla beroende av ekonomin, den globala ekonomin och den nationella ekonomin. Och vilka aktörer som styr och skapar marknaden, ja, det är naturligtvis inte oviktigt även för oss som inte kanske indirekt märker sig ha med marknaden att göra. Och många av dem kommer från handelshögskolor, och i Sverige Handelshögskolan i Stockholm. Jag ser här en viss spänning. Du säger mycket symbolladdat. Huvudingången till Handelshögskolan är inte handikappanpassad. Mm. Det är väldigt viktigt vilken kropp man har och hur man klär den, vilka sociala vanor man har och hur driftig man är. Du har till och med ett kapitel om som säger att det finns en hel del studenter som säger att den akademiska nivån är inte själva huvudsaken här. Och samtidigt säger du nu att det är ju faktiskt en plantskola också för att det kommer fram någonting som bär upp mycket i vårt samhälle. Mm. Är det en viss spänning där? Mm. Ja, det bär upp saker med vissa saker, men vi vet ju inte nödvändigtvis alltid om det är bra saker heller. Det finns mycket inom marknaden, finansmarknaden, som jag skulle nog säga inte är så bra värderingsmässigt, beteendemässigt. Och de idéerna kommer från Handelshögskolan många gånger. Eller ska säga handelshögskolor, och det finns ju en väl etablerad kritik mot handelshögskolor och ekonomutbildningar för de värderingar som man helt enkelt kan inympa i studenterna. Och det har att göra med vilka kurser man går och vilka kurser och ämnen som man inte kan ta del av om man går på Handelshögskolan. Idag på Handelshögskolan så har ju ämnet finans en väldigt stor betydelse symbolmässigt också. Men sen ska man inte glömma bort det som jag tyckte var kanske mest intressant med Handelshögskolan och som överraskade mig. Det var studentkårens stora roll och betydelse för fostrandet av någon form av handelsperson, om man säger så. Den här, så att säga, personen du blir på Handelshögskolan. Och studentkåren är ju har ju väldigt nära band till vissa delar av näringslivet som kommer dit och arrangerar olika event och har även någon form av nästan reguljär undervisning. Och det gör ju att studenterna väldigt tidigt i sin utbildning fångas upp av de här arbetsgivarna som så att säga vid sidan av skolan fostrar dem. Så att när man tänker Handelshögskolan så kan man inte bara tänka det, den själva formella utbildningen, utan allting också som hänger samman med det, de här externa aktörerna. Det du säger, om jag tänker på det, är viktigt på att skilja mellan sakkunskapen och blivandet av en ambassadör för den sakkunskapen. Jag säger ibland till blivande präster att det är en sak att ha läst så många poäng teologi och religionsvetenskap, och det är något mer att faktiskt bli präst. Och jag tror man kan säga det till läkare likadant. Så på något vis så säger du att handels särprägel kanske är att de studenter som går där, de blir på ett speciellt sätt ambassadörer, inte bara för institutionen Handels, utan för också en viss ideologi som finns där. Ja, men de blir ambassadörer för ett marknadsliberalt tänkande, punkt slut kan man säga. Mm. Sen finns det så studenter som bjuder motstånd mot det här och som vill problematisera det, men det är själva poängen med Handelshögskolan. Vi ska inte glömma bort att Handelshögskolan är det enda egentliga privata universitetet vi har i Sverige. Det finansieras av näringslivet. Och näringslivet, man är mycket klok och begåvad inom näringslivet, för man vill alltid ha ut bra betalt för det man gör. Man lägger inte pengarna övrigtvis på saker som inte ger en god avkastning. Och Handelshögskolan har man stött och blöttare på sig i snart över 100 år. Och man har fått ut, ja,
vad får vi för pengarna så att säga? Näringslivet får ut mycket för pengar ska jag säga av Handelshögskolan. För att de just kan genom Handelshögskolan reproducera sina grundläggande ideal till nya, ständigt nya generationer. Jag kommer just från ett samtal på DN Expressen-scenen om klimatet. Och där var det en av samtalspåren som sa väl så väldigt tydligt, ja men det är just de här idéerna som måste göras om. Och du skriver ju också i boken att man har infört den här kursen Global Challenges och man har forskning kring det som går mer i den här riktningen att också reformera vårt ekonomiska system så att det blir mer hållbart i längden. Men du påpekar att det hänger inte riktigt ihop med själva centrum. Själva centrum är ganska opåverkat än så länge av det här Global Challenges. Och det var bara några veckor efter att jag läst boken så skrev Björn Wiman idén om en serie om klimatartiklar. Ja, men det är ju väldigt bra att det här sker på Handels. Varpå det var några studenter som replikerade på det så här. Ja, men om det vore så väl, om det vore verkligen integrerat, ser du några chanser att din bok kan bidra till att det blir integrerat? Jag har ett kapitel där jag föreslår ett antal genomgripande reformer för Handelshögskolan. Ett så här kurspaket Global Challenges som handlar om att utveckla studenternas kritiska förmågor till att tänka om globala problem i form av miljöförstöring och sånt. Det är lovvärt, men det är alldeles otillräckligt. Och studenterna som skrev i den här DN-artikeln kallar det för ett spel för gallerierna. Det vill säga någonting som egentligen bara är på ytan, men kärnverksamheten tuffar på som vanligt. Det är väldigt svårt att förändra en sån här institution som Handelshögskolan. Det är svårt att förändra Svenska kyrkan säkert också. Man har ett antal väldigt grundläggande värderingar som är enormt svåra att förändra. Det är väl etablerat. Men därmed inte sagt att en sån här bok förhoppningsvis, framförallt i samhället, kan bidra till en kritisk diskussion kring vad en sån här institution gör och står för. För det vi inte ska glömma bort med Handelshögskolan, det är att Handelshögskolan får en stor andel av sin finansiering även från offentliga medel. Du och jag som skattebetalare betalar för att Handelshögskolan ska verka. Vi betalar också indirekt genom att det är avgiftsfritt och studenterna går på studiemedel där. Och det finns andra sätt på vilket det offentliga bidrar till att stödja Handelshögskolan. Så att vi som skattebetalare har rätt att naturligtvis undra vad händer på Handelshögskolan, och förhoppningsvis så kan min bok bidra på ett sätt till att förstå bättre vad som händer på Handelshögskolan. Och det i sin tur kanske kan leda till någon form av hälsosam debatt. Men min roll som forskare är ju inte att vara socialingenjör, utan jag presenterar en analys. Sen får ju politiker och andra... Ja, det slår mig att Dagens Industri har kallat din bok för en attack och en stridsskrift. Men också sagt, just därför ska den tas på allvar. Och efter allt du har sagt så tänker jag mig att det behövs kanske inte bara en företagsekonomisk genomlysning, en sociologisk genomlysning, men man behöver nästan också ha religionskritik här som redskap. För att det är så framträdande när du beskriver hur studenter görs till handelsstudenter, att det är en rad initiationsriter. Du använder ordet, de konsekreras in i detta och det sker en rad konsekreringar. Säg lite mer om det. Ja, man förheligas på Handelshögskolan. Man förheligas? Man upplyfts och görs helig helt enkelt i vårt samhälle. Man kommer helt enkelt på en annan nivå än oss andra. Man betraktas på ett annat sätt. Man bär med sig den här självbilden också. Man får tidigt höra att man är utvald helt enkelt. Och det är själva poängen med det här, i mitt fall då, sociologiska begreppet konsekrering. Som egentligen är ett begrepp som man kan prata om att en kyrka konsekreras och så vidare. Men i mitt fall så använder jag det helt enkelt för en social moralisk upphöjelse. Och det är vad som sker bland studenterna på Handelshögskolan och bland invånarna i Djursholm också. De socialiseras inte bara in i en viss världsbild, de upplyfts också. Ur en kristen synvinkel är det ju inte så att säga, i sig fel att ha mera, att ha fått mera med sig in i livet. Sen är det en fråga om man har fått det på rättvisa eller orättvisa grunder. Men det kommer alltid som ett brev på posten i en kristen världsbild. Ja, men har man fått mycket,
då ansvarar man också för mycket inför den allmänna rättvisan. Då har man också ett stort ansvar att bidra till det allmänna bästa bortom de egna intressen. Ser du att den medvetenhet, den sändningsmedvetenhet spelar någon som helst roll i den här världen? Jag tror att studenterna får höra väldigt mycket att de är begåvade, är utvalda, att de är skickade att befästa viktiga positioner och därmed har de ett stort ansvar. Sen huruvida de faktiskt känner att de har ett ansvar, det kan jag inte svara på. Men sen kan man ju också fråga sig om de förtjänar det ansvaret. Det är också poängen med den här boken, att fråga sig studenterna på Handelshögskolan och Handelshögskolans status i samhället, är den välförtjänt? Hur mycket dropout förekommer i Handelshögskolan? Hur mycket dropout? Väldigt lite. Bland det lägsta bland alla universitet och högskoleutbildningar. Och det säger någonting, tror jag, om socialiseringskraften i Handelshögskolan. Vi behöver avrunda här. Vad är ditt önskemål för en reformering av Handelshögskolan så att det tjänar ett rättvist och fredligt samhälle och ett jämställt samhälle på bästa sätt? På flera sätt skulle Handelshögskolan kunna förändras, tror jag, till en mer intressant institution och bättre institution för hela samhället. Som forskare skulle jag säga mer samhällsvetenskap i Handelshögskolan. Andra ämnen än ekonomiämnena. Det kan aldrig vara hälsosamt att företagsekonomi, som jag är professor i, dominerar ett universitet. Det låter som att inte vara självcentrerad när du säger detta. Ja, det finns många andra samhällsvetenskapliga ämnen som är nog så viktiga och också kan vara bättre skickade att utveckla kritiskt tänkande unga människor som blir förmögna att tänka bredare. Företagsekonomi, nationalekonomi och ämnen finans är också viktiga ämnen. Men det är inte bra om man ensidigt bara fostras i dem och sen hamnar på olika maktpositioner. Sista frågan, hur bedömer du förändringschanserna just med tanke på de nödvändiga klimatomställningarna? För en sån institution som Handelshögskolan? Ja, förhoppningsvis så kan nästa generation se det, att det är viktigt. Men som jag sa, det är väldigt svårt att förändra institutioner. Så jag tror inte att vi kommer få se några dramatiska förändringar på grund av den här boken. Tack så mycket, Mikael Holmqvist, för detta samtal.